I natten sprider små stjärnor ljus över jordens mörka rund. Mm. Men någon jag känner är trygg och varm och väntar på John Blund. I cirklar far en liten båt, ej större än din hand, ute på havet, fjärran ifrån land. Hala in det lilla seglet, tänd lanternan din. Till drömmarnas trädgård vi sakta driver in. Drömmarnas trädgård. Iggle piggle, iggle onk. Nu ska vi fånga. En pinky ponk. Skynda på, Pinky Ponk! Upsy Daisy och Iggle Piggle. Hej Upsy Daisy. Hej Iggle Piggle. Upsy Daisy, ser ni där? Blåten Upsy finns det här. Blåten Daisy lika så. Ipsy Upsy Daisy då. Ja, jag heter Iggle Piggle. Iggle Piggle, Iggle Piggle, Piggle. Ja, jag heter Iggle Piggle. Iggle Piggle, Iggle Piggle. Upsy Daisy och Iggle Piggle. Upsy Daisy. Daisy, you.
Vilka åker med Pinky Ponken? Tomliboerna. Hej, tomliboer. Omlibo, tomlibo, vi knackar på. Omlibo, tomlibo, vi sitter så. Omlibo, tomlibo, näsan är här. Omlibo, tomlibo, så var det där. Det är ponklarmet. Var beredda på en ponk. Ponk på gång. Vilken stor ponk! Upsy Daisy och Iggle Piggle. Ponklarmet. Var beredda på en ponk. Vilken stor ponk. Någon. Vilken jättestor ponk!
Vilken härlig dag på Pinky Ponken. Det är ponklarmet. Var väl rädda på en ponk? Vilken stor ponk! Vilken jättestor ponk! Tomlibobusken. Ponklarmet. Var beredda på en ponk! Ponk på gång!
Vilken enorm ponk! Vem där? Macka-packa. Macka-packa, aka-vaka, mika-maka-mu. Macka-packa, apa-yaka, ika-aka-u. Hum-dum, aga-pang, ing-ang-u. Macka-packa, aka-vaka, mika-maka-mu. Lusthuset. Ponglarmet. Var beredda på en pong. Vilken jättestor ponk! Macka-packa! Ponglarmet igen! Var beredda på en pong till! Vilken jättestor pong! Thank you.
Det var värst vad det ponkades på Pinky Ponken idag. Det var väl lustigt. Tittifererna har sjungit sin sång. Det är läggdags, Tomblibor. En saga. En gång i drömmarnas trädgård. Tog Tomliboverna en tur med Pinky Ponken. Ponk! Upsy Daisy och Igglepiggle åkte också med. Ponk! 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 Det var värt vad det ponkades på Pinky Ponken idag. Tomliboerna älskar att åka med Pinky Ponken. Godnatt, Tomliboer. Godnatt, Pontypiner. Upsy-daisy. Godnatt, Macca-packa. Godnatt, Howard.
God natt, Minknock. Och god natt, Pinkie Pock. God natt, allihopa. Vänta lite. Det är någon som inte gått till sängs. Vem har inte gått till sängs? Eagle Piggle har inte gått till sängs. Ingen fara, Eagle Piggle. Det är dags nu.